Så må kostade en vanlig tärning ett antal gånger. Sammanlagt fick han 49 sexor. Ungefär hur många tärningskast gör det samma? Förklara hur du tänker. Jag tänker på att använda den här principen. Andelen är lika med delen dividerat med det hela. Och vi kommer att få veta andelen. Sannolikheten att vi får en sexa, därför vi pratar om sexor här, 49 sexor, så har vi en sjättedel. Så andelen vet vi redan. Hela vet vi inte det. Delen vet vi. Så om vi har en sjättedel multiplis är lika med. Delen är ju 49. Dividerar med hela vet vi inte. Så ni kan lösa den som en ekvation. Hur gör vi det? Genom att multiplicera både den med x för att börja med. Och sen vi kan också multiplicera både den med 6 för att bli av med 6 där. Så 6 dividerat med 6 är 1. X dividerat med x är 1 också. Så har vi x är lika med 49 multiplicerat med 6. Så är 49 multiplicerat med 6. Då har vi x är lika med 294. Tärningskast.